Jag kommer här upp mot punkten i närhet av där anrikningsverket kommer stå. Söder om det här 3,5 kilometer så har vi Sahavaara, vilket är den fyndighet som vi rimligen kommer bryta som nummer två i Kaunisvaara-projektet. Om vi stannar till här och tittar mot de två topparna här i vår bakgrund, så vänster om den vänstra toppen så har vi Pellivuoma. Ungefär 18 kilometer från Pellivuoma till anrikningsverket, som också då blir hjärtat i hela Kaunisvaara-projektet. Och när jag fortsätter gå här norrut så ser vi alldeles snart Tapolimyren från dess södra sida. Och det här stora öppna fältet är närmast cirkulärt och är ungefär 1 kilometer i diameter. Här är ju den största delen av det som blir Tapoli dagbrott och som vi förväntar oss börja bygga i oktober-november 2010 och som vi ska börja operera, producera och sälja från sista kvartalet 2012, början 2013. Ja, då står vi här just söder om Tapolimyren där dagbrott nummer ett kommer vara. Vi är även bara 300-400 meter ifrån platsen där anrikningsverk och andra byggnader ska vara. Alltså hjärtat i hela Kaunisvaara-projektet. Ett anrikningsverk som till en början ska serva Tapoli-fyndigheten, men sedermera också Sahavaara parallellt och några år ytterligare framåt i tiden serva Pellivuoma som vi har 18 kilometer ditåt. I fredags den 20 augusti så var ju en väldigt glädjande dag för oss på Nåsland och även för många tornedalningar, byarna Kaunisvaara, Sahavaara och självklart hela Pajala kommun. Gränsälvskommissionen gav då sin miljödom för Tapoli gruva och anrikningsverket. Det här känns ju självklart oerhört glädjande. Vi har nu en möjlighet att bygga det här projektet och de förbehåll som fanns i domen, de villkor vi behöver leva med, kändes mycket rättvisa och fullt rimliga. Det är bland annat att vi såklart måste borga pengar för att kunna säkerställa att skulle någonting hända under resans gång som gör att vi mot all förmodan skulle tvingas lägga ner verksamheten för vi har tänkt, så ska man säkerställa att miljön återställs på bästa möjliga sätt. Den andra biten är att vi inte ska ha sena kvälls- eller nattsprängningar, vilket man absolut inte behöver ha i den här typen av verksamhet.